Sportbladet 26 mars 2018 klockan 20:53. Basketspelaren Seke Apcho, 26, kollapsade på lördagskvällen när han spelade match för sitt Grand Rapids Drive i NBA G-League. På måndagen dog han på sjukhus, rapporterar nyhetsbyrån AP. Det återstod bara cirka 50 sekunder av lördagens match mellan Grand Rapids Drive, farmalag åt NBA-klubben Detroit Pistons och Long Island Nets när Seke Apcho kollapsade på planen. På måndagen meddelade klubben att han dött på sjukhuset Spectrum Health. Dödsorsaken är dock fortfarande oklar, skriver AP. Seke var en enastående ung man vars starka tro på sig själv och sällsynta uthållighet ledde till en framgångsrik professionell basketkarriär. Han var en älskad lagkamrat i Grand Rapids Drive och hans karriär kännetecknades av ständig förbättring och en outtröttlig arbetsmoral, säger ligapresidenten Malcolm Turner i ett uttalande enligt ESPN. I ett annat uttalande tackar Seke Apchos mamma Jewel Apcho laget och fansen för deras stöd. 26 mars 2018 klockan 20:53. Artikeln handlar om.